Mijaljevic lyfter fram den mot Westermark som bröstar ner den till Edström som går omkull. Och det är straff för Utsikten. I den 46:e minuten. Och det är varning också på Almström Tähti. Ja, vilken chans det blir här för Utsikten i slutskedet av den här första halvleken. Mijaljevic lyfter fram den till Westermark. Och så är det Edström där som görs ner. Ja, en minut är tillagd. Återstår inte mycket av den. När nu Utsikten får chansen att ta ledningen. Och det är Luka Mijaljevic. Och han sätter 1-0 för hemmalaget Luka Mijaljevic. Det är väl det sista som händer i den här första halvleken. Ja, ett mycket, mycket tungt mål detta. Kommer i den 47:e minuten av första halvlek. Dyrestam. Nickar fram här nu Selsing. Och där är matchen över. Utsikten vinner med 1-0. Och det tätas till ännu mer där i botten inför den sista omgången. Ja, det var livsviktiga 3 poäng som Utsikten här tog.